Marknaden gladde sig åt att det utannonserade tal som satte igång oron i fredags från Fed-ledamoten Brainard faktiskt visade att hon fortfarande är den duva som marknaden började oroa sig för att hon inte var. Det gav en uppgång idag, men om man vill knäcka koden till vad som händer med amerikanska räntor kanske man ska kolla på vad hon faktiskt sa. Och gör man det, då hittar man att det kanske inte ligger i Feds makt att styra amerikansk ränta längre. Tre snabba om det. För det första, vad var det hon sa? Jo, hon sa att inflationstrycket fortfarande är för dåligt i amerikansk ekonomi. För det andra, att det är EU och Japan som trycker ned inflationen. Och för det tredje, att amerikansk arbetsmarknad inte genererar det inflationstryck som krävs. Vilket då antagligen beror på att sysselsättningen aldrig har kommit upp riktigt efter finanskrisen. Men om vi kollar på det hon sa i mitten så kan man se att den amerikanska penningpolitiken, den här fungerade ganska bra. För om man tittar på de första åren här, när vi styrdes av amerikansk QE, så vet, då är faktiskt de långsiktiga inflationsförväntningarna väldigt konstanta. Det var först när USA slutade med sina stimulanser och lämnade över bollen till Europa som det började gå dåligt. Och det är helt enkelt så att det finns inget förtroende för europeisk och japansk penningpolitik, vilket är ett stort problem för USA. För det andra så är det nämligen så att USA har ända sedan finanskrisen exporterat inflation genom valutan till Europa och Japan, som alltså hade haft betydligt värre deflation om inte amerikanska valutan hade gått förstärkt så mycket. Frågan är, hur länge kan det där fortsätta? Ja, men det spelar ju över bollen till europeerna och japanerna förstås. Och då blir det så att när räntan stiger, ja, men det blir väl när inflationen kommer igång i Europa och kanske i Japan. När gör den det då? Ja, men här är ju faktiskt prognosen som har kommit i flera runder att den kanske gör det nu. Och då så får man ett utrymme för en amerikansk höjning. Och i så fall passar den på. Det behöver faktiskt inte vara svårare än så. Och det behöver inte vara en amerikansk fråga och den behöver inte ha med Donald Trump att göra. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla.